Jo, Monet är en stor inspiration för mig och han har gjort väldigt många tavlor. Och här är en sida på nätet där det står alla hans tavlor och dimensionerna här. Så att det är olika perioder, så det är över 1000 tavlor. Så det har gjort att jag har kopierat områden så här. Ja, till exempel, jag tar ett område så här. Kopierar och så klistrar jag in. Och jag har gjort olika såna här sidor här. I en Google Sheets-tabell. Så att det här är olika perioderna. Och sen så har jag... sen har jag... eftersom det är komma här. Eller den punkt här på engelska. Det är en punkt 5. Så har jag bara gjort här att jag har liksom markerat hela den kolonnen. Och så gjort sök och ersätt liksom. Man ska söka efter en punkt och ersätta efter den. Så har jag gjort tryckt här. Så. Och sen. Sen har jag klistrat in alla här. Och det tror jag det är 1464 eller minus en då, 63. För att jag ville veta vilka format han använde mest. Liksom. Jag var intresserad av vilken dimension han målade på och hur många. Så att här har jag tagit den första siffran med den här formeln. Och här har jag tagit den sista siffran med den här formeln. Jag har testat olika varianter, men det är väl det här som fungerar. Eftersom det är kommatecken och sånt där så går det inte bara att göra left or right. Så man var tvungen att göra så här. Och sen, det här är förhållande mellan man dividerar det här med det här. För om det är över mindre än ett så blir det landskap. Eller om det är mer än ett så är det porträtt. Så du har fått statistik här. Hur mycket landskap, hur mycket porträtt. Alltså det är om de är... om höjden är mindre än bredden här. Det är förhållandet på det. Men en annan intressant grej är att det är precisionen här. Här kan jag ändra till precision 1. Och då tar den bort liksom komma här. Se, nej, det gjorde den inte det. Precision. Om jag gör precision 2. Just det, jo, men det gjorde den. Jag såg fel. Ett, och då ser man här när han rundar av till samma. Här har vi, ja precis, här är det samma. Om jag har 0,5 i precision. Om jag har 2 i precision, då är det alla jämna siffror här på. Den här är den som är beräknad där med m-round. Om det är dollartecken här, då använder jag alltid samma värde här oavsett liksom. När man kopierar, man kan kopiera en formel på det här sättet liksom. Så att om jag har en precision på 5, då hoppar den mellan 15, 80, 75. Alltså ja, om jag har en precision på 10, då är det bara, det är en nolla på slutet om man säger så, överallt. Och sen så, det här är för att få en lista med unika värden. Så att man skriver en range bara. Och så alla de här är bara kalkylerade. Så att om jag har en precision på 10. Då har jag 119 tavlor. Och en precision på 5. Så blir det 204 tavlor. Dimensioner på tavlor. Men, och sen så kan jag få en graf här. Om jag har precision på 5 då. Då kan vi se här. Och det är 120. Jag tror vi skulle ner till 200. Jag måste kolla igen. Till 205 måste vi ner på. Okej, då gör vi så.
105. Så då får vi en graf här och sen så får vi vilken dimension det var han målade ofta med. Det var 160 stycken i den här raden. 65 gånger 80 cm och sen så har vi 65 gånger 100 och så vidare. Men det kan vara kul att man får lite, om man rundar av till 10 då, då får man lite andra siffror. Och då var det 120. Så, och då ser vi här att det är 213 som är 70 gånger 90. Så att, ja, och här är, just det här var formeln för att räkna antal. Och, ja, det här är en range då. Och det här är hela range. H2, då ska jag jämföra med, just det, med den. Ja, den räknar antal här. Till skillnad från den här så var man tvungen att ha en formel för varje ruta här. Men här behöver man bara på första raden. Ja, men jag var intresserad av att få lite statistik på vilken dimension han hade på sina tavlor.